Jag har sedan jag var liten alltid varit fysiskt aktiv. Så träningen, den har alltid funnits där. Jag skulle säga att träning betyder enormt mycket för mig. Mitt namn är Rickard Susig. Jag är 25 år gammal, driver eget företag och jobbar som personlig tränare. Jag var 17 år när jag provade på gymmet för första gången. Från början så tränade jag nog bara för mitt egna ego. Jag var nog som de flesta är vid sin start. Man vill se bra ut i spegeln. Men som det ser ut nu så är det inte vad jag ser framför spegeln som är det viktiga. Det kommer ju mer som en bonus. Jag tränar mer för att det är kul. Jag startade mitt företag för att jag ville bli lite mer fri i mitt arbete och kunna jobba hemifrån. Samt att jag vill jobba lite mer med kostuppdrag åt mina klienter. Som det ser ut idag, då kan jag jobba med kunder från hela Sverige. Jag trivs verkligen i gymmet och att ha gymmet som min arbetsplats, det har alltid varit ett jättestort mål för mig. Det bästa med mitt jobb är att kunna se någon utvecklas och nå sina mål med hjälp av min kunskap. Jag sätter upp delmål åt mina kunder som jag sedan hjälper dem att klara. Jag pushar dem när de tror att de inte har det där extra. Det ger resultat och resultat motiverar. När det kommer till kosten så är den minst lika viktig som själva träningen är. Jag äter i princip likadant hela året. Men under en diet så begränsar jag mängden lite mer. Och sen under en off-season då unnar jag mig mer mat. Jag är väldigt glad i mat så jag äter det som jag tycker är gott. Under en off-season dag så kan jag äta mellan 4-5 tusen kalorier. Jag gjorde min första tävling 2011. Då var jag som de allra flesta är vid sin debut väldigt osäker och nervös. Jag är fortfarande väldigt nervös när jag tävlar, men jag kan hantera det mycket bättre. Jag tävlar i Athletic Fitness. Det skulle jag säga är den optimala sporten för den som gymmar. Där krävs att du har allt. Du ska vara smidig, stark, snabb och uthållig. Du ska ha en symmetrisk och välbyggd fysik som du ska visa upp på scenen. Jag tränar ju alltid för att jag tycker att det är kul och jag gör det för min egen skull. Jag skulle aldrig göra det för någon annans skull. När jag gör en tävlingssatsning så då är jag väldigt fokuserad på just den här själva tävlingen. För visst, man får göra lite uppoffringar. Och sen när man kommer till slutet av dieten då, när man har dragit ner kosten väldigt mycket, då kan energin vara väldigt låg. Så att det händer att man undviker vissa saker. Kanske. Ja. Fan. Som det ser ut idag så jobbar jag väldigt mycket. Träningen, det är en del av min fritid. Men har jag en lucka över, då ägnar jag gärna den tiden med vänner eller min hund. Jag är väldigt enkel att ha att göra med, så att jag tycker om att bara vara egentligen. Hur ofta man ska träna, det är väldigt individuellt. Jag känner själv att jag skulle vilja träna 2 pass om dagen ibland. Men det skulle inte gynna mitt mål och för den målsättningen som jag har satt upp. Vilan är också viktig, så den prioriterar jag väldigt väl. Jag har ett stort mål med min träning och det är att vinna SM. Det är därför jag tränar så hårt som jag gör. Det finns liksom inget utrymme för att slappa om jag ska bli bäst. Om 5 år, då ser jag mig själv jobba med det jag gör idag. Jag vill fortsätta utvecklas, fortsätta att motivera och inspirera andra människor till att träna. Och kanske driver jag något eget också. Kanske en butik eller ett eget gym. Det är mitt mål. Om jag var en frukt, då skulle jag nog vara en banan. Ganska lång och så hård i skalet. Mjuk inuti.